Jag heter John Holmström och jag är musiker och komponist. Jag brukar säga att jag är konstnär på det sättet att jag tänker att jag gör konst genom att skapa musik. Och att det är så otroligt viktigt som kraft i vårt samhälle att finnas här som ett mjukt värde, någonting som inte går att mäta i pengar eller någonting som man gör för att någon ska profitera på det, utan det finns där för att vi människor behöver samlas kring någonting. För det är det här, det hjärtat är fullt av. Oj, det hjärtat är fullt av, talar munnen. Och det är faktiskt så, alltså, ja.